hände igår. Hallå sammen och hjärtligt välkomna tillbaka till en helt ny vlogg. Så i dagens vlogg ska jag också till Oslo, som är väldigt vanlig resevlogg för mig. Så den här gången så ska jag ner till Oslo för att vara med på Gullstutten. Så jag glömmer att kämpa massa och grunden till att ha på mig russekläder och grått på är för att Gullstutten är först imorgon. Idag så med en gång i landet ska jag nämligen på Vrengefest med en sån här russe-event-greie. Så jag ska kickstart russetiden min i Hadeland med Caroline och vännen hennes och ja, vännen vår. Alltså jag har med mig också. Jag är inte här bara för Caroline, men ja, jag tror det blir kämpegøy. Så ja, jag ska vara med på vors, så vi ska börja och vorsa. Jag vet inte så fin det hela, för jag vill inte promotera alkohol på kanalen. Men jag vill filma den här helgen för det blir kämpemorsomt med Gullstutten och allt det där. Det känns bra att vara alkohol den här helgen, så jag bara så här warning. Jag vill inte promotera det till folk som är minderårig, och jag vet att publikum är mitt är mest osynlig minderårig, men jag själv är lovlig, jag är 18, så bara så att veta. Men nu ska vi i vart fall till Oslo på Gullstutten och jag gläder mig kämpemasse. Men först ska vi på Vrengefest. Och det här är då russedressen min. Hvis du vill se, den är från Russe Exclusive och är ja, den är bara sån här. Det är en vanlig röd russedress. Jag är med röd russ, så Hej! Hej! Vi får rumpa. Här är det Vrengefest. Här är det. Jag kan ju förklara Vrengefest-konceptet. Vi har nummer 1 och så klockan 12 stänger vi in. Det är riktig väg. Då börjar rusten liksom. Ja, nu är klockan sån 12:30. Det är fortsatt samma dag. Jag vloggar inte någon när vi varsa och sånt för att jag tar bara inte plötsligt upp kameran när alla som sitter och dricker och börjar filma och sånt då. Men nu har fortfarande andra ut och rulle. Det vill säga köra med rusbilen och sånt. Jag är inte med för att det rätt så att inte är plats med. Så jag sitter här och chillen. Jag har nettopp tagit med ett bad. Insert tidens most sexy clip. Ja, okej, okay, jag failade lite med hairflippen och lite sån här, men ja. Jag har bara bad, ja, och det var skikligt deilig, så nu ska jag bara sätta mig ner och shoppa lite YouTube och chilla. Still in my russedress, för jag är inte gidda att byta. Men i vart fall planen för imorgon är att stå upp till ish, köra in till Oslo så att vi är cirka i 2-tida och så ska vi på middag med Ole Martin och Sindre. Efter det ska vi på vors på Gullsnutten eller Gullsnutten vors eller ett eller där med resten av gängen i Nordic Pro och så ska vi vidare till meetupet och så då på Gullsnutten. Och det gläder mig jättemycket till och ska vi på afterparty och så ska vi ligga på ett hotell i Oslo som vi får sponsra, så det är väldigt väldigt kosligt. Vi ska ligga på Comfort Hotel Børsparken, tror jag. Och på söndag så ska jag träna där för att de har tidens crossfit gym. Vi får se hur mycket träning det blir. Jag ska ta checka gymmen och prova träna lite. Det är för att jag är sjuk så att därför jag inte har vloggat så mycket sist då för att jag är väldigt sjuk och därför så får jag inte träna. Hostet jag spyr liksom, så så nu har jag vaknat den dagen efterpå. Klockan är lite över 12 och vi ska ordna oss och sånt nu. Karo ska duscha och jag ska byta från russedressen till något lite mer vanlig. Så ska vi köra in till Oslo. Vi ska köpa oss aux-kabel för att den är bort aux-kabeln i bilen och det är som en timme körning. Så vi ska köpa oss aux-kabel och så ska vi köra till Oslo. Så nu har vi byttat och snart klart att dra. Karo har duschat. Yes. Hoppas det är en lilla genser. Det var jättefint. Jag pratar och hör på sådana Karo. Okej, nu är det ganska bra när det går så dåligt. Så när livet när man nettopp har startat russetiden så är färsta med en gång. Hej. Hej. Nu måste du se något bra till vloggen. Se vem du är och vad du gör. Jag sitter här. Vem är? Kan jag få tös nu då? Alex ska väl få fan. Det trängs. Ja, da. Ja, det är trängs. Nu ska det köras. Ja, nu ska vi då köra till Oslo. Vi är i Gran. Det tar cirka en timme att köra. Ja, jag tror det. Ja. Ja, du ska ha smågott. Hva sitter du på? Oh, ja. Is og smågott og brus. Nå overlever vi. Let's go to Oslo. Road trip. Go road trip. Da har vi kommet frem i Oslo. Og vi skal betale parkering. Det var veldig dyrt, så jeg tror ikke vi gjør det igjen. Ja. Så vi har omsider kommet frem i Oslo, ikke der vi skal være da. Så vi skal gå i et kvarter for å komme frem dit vi skal. Og så skal vi da sjekke inn og chille på hotellet. Ja, det er kjempe. Jeg trenger å slippe litt. Ja. Found the hotel. Hei.
Ellers, jeg var på Jessheim i går. Er det riktig rom? Jeg kaller det riktig rom. Åh, nei! Nice! Ja da! Ja! Snacks! Åh, digg! Hva faen? Håper du trives hos oss. Fikk på sofaen. Så nå har vi kommet på hotellet. Ole Martin og Sindre er å fikse noen greier til en video som skal på deres kanal. Og jeg og Karo. Åh, må sove litt. Ja, vi må sove litt. Så vi har 20-30 minutter på å sove litt. Og så skal vi ordne oss og springe til Vors. Fors. Fors. Til Gullstøtten. Det blir bra. Nå skal vi sove. Ferdig, og jeg har klart å gå til Gullstøtten Fors. Og vi skal gå dit, det er sånn 4 minutter å gå. Og så gleder jeg meg kjempe meg. Så har du sett storyen til Maria? Nei! Og hvordan det ser ut her. Det er sjukt fint! Ok, da gleder jeg meg. Ja, same. Og jeg har fått energi. Ja, same. Vi sov i sånn her et kvarter, men jeg ble bare mer trøtt av det. Så jeg måtte bare opp og hoppe. Ja da, pizza! But who am I kidding please now? I gotta realize that you. Hva skal vi gjøre nå da? Nå skal vi på meetup! Nå skal vi på meetup. Er det gøy, Kristine? Så fin du var nå. Selv om du... Du var det. Selv om du ser av buksa. Nei, jumpsuiten. Wow! Jeg hadde kjøpt deg. Vil du bli min venn? Vil du bli min venn? Sitt alene bak. Det er for meg veldig viktig akkurat nå. Ja, veldig. Takk. Åh, her har de hatt sånne MGP auditions. Serp, nå skal vi på MGP, folkens. MGP! Var det drømmen din å være på MGP? Selvfølgelig. Var det ikke din? Nei. Hello! Hei! Hei! Det er Gullsnutten, jo herregud! Kristine, how do you feel? Excited! Jeg er klar da, for å ta bildet med Grunde. Du er klar. Vil du ta bildet med Grunde? Jeg har så jævlig lyst. Så nå er Gullsnutten her. Hvor faen skal vi? Ramon! Nå skal vi inn på Gullsnutten. Men jeg vet ikke helt hvor vi skal gå hen. Det er veldig mye folk, og jeg får litt klus, men veldig mange har tatt bilde, og jeg er kjempeglad, og Ramon passer på. Ramon, the manager, da. Og der er jeg. Vi har kommet inn, oh my god. Så går fint det i år. Hvordan føler jeg det? Kjempebra! Og det er veldig, da. Det er sykt kult det her. Det er min første gang, så jeg er sånn, it's my first time. First time losing my Gullsnutten virginity. Det er fint. Og så vil jeg takke Rittemus og Sven Grønling. Vinneren har vokst fram til å bli en viktig stemme for unge mennesker. Med humor og tydelige meldinger om et mer raust samfunn. Humorist, blogger og stand-up-komiker. Kjær barn fra Nordland, ta en titt på dette. Nå sitter vi på bussen. Vi skal nå dra til afterparty. Klokka er 22.21. Oi, oi, det var jo som en lommelykt. Ja, 22.22 da. Så nei, 22.21. Ja, ok. Og så skal vi nå på afterparty etter Gullsnutten. Hva synes du om Gullsnutten? Jeg er helt shaky. Hva synes du om at Pia-tiden har vært årets YouTuber? Jeg hadde ikke hørt det helt da, for jeg visste ikke hva som blir. Nei. Jeg har vært så glad, jeg bare...
Klokka er 12, og vi skal nå ta T-banen hjem, den siste T-banen. Hjem til, eller nå skal ta bussen, nå skal ta T-banen, det er ikke. Jeg kommer til å gå tilbake til hotellet. Yes! Burger King! Burger King! Burger King! Wow! We get some burgers. Nå har vi kjøpt chili cheese. Det er min vlogg. Jeg vil ha med 1 sekund, 1/2 sekund. Veldig, veldig fornøyd. Ikke ta med det, stygg. Nå har vi forlatt Elise og Elise. Og vi skal nå gå til hotellet. Vi har fått oss mekkeren mat. Nei, ikke mekkeren. Burger King. Burger King. Men mekkeren er bedre. Ja, men mekkeren er stengt, så nå skal vi i hvert fall gå til hotellet. God morgen. God morgen. Morgen. Så nå har vi våknet, og klokka er 10, og vi skal ned og spise frokost. Og så skal vi, eller gutta boys skal filme litt greier, tror jeg. Skal vi ikke det? Så skal jeg og Karoline ned og sjekke ut gymmen de har der på her, for det er en crossfit hotellgreie, et eller annet sånt her. Det var i hvert fall beste crossfit gymmen på alle hotellene i Oslo. Så det blir spennende å sjekke ut. Så nå har vi filmet noen greier for guttene her, og nå skal vi da ned på CrossFit-gymmen og ta en liten økt, fordi Karoline skal dra snart. Så får vi filmet litt og ta et litt bilde og sånt til hotellet. I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it's lived out. There must be some kind of plan. Trening. Trening. Ja. Drikk vann, det er godt for deg. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Nå har vi vært og trent litt og tatt litt bilder og sånt, og nå skal vi ut og... Vi skal ut og film. Hvordan går det med filminga da, gutter? Det går ikke helt strålende. Vi er ikke like flinke som Trine Karoline på impro. Impro, men nei, det kommer seg. Det tar 20 takes hver gang, og jeg er sånn her, hva skal jeg si ordrett? Jeg fant ut nå at jeg tar samme fly som Kristine, så det passer ganske bra. Hjem til Sjøland, ja. Så det... Så er litt content for Kristine til å filme litt der da. Så det handler om liten mat. Nå er jeg en bueno. Hva kjøpte du? Kyllingsalat. Wow. Nå skal jeg sinne litt, ja. Ha det. Ha det godt. Ha en god tur hjem da. Takk, lenge var det. Ha det, vi skal se en bilde av han. Ja. Ha det! Jeg smager det. Ja, faen. Så, nå har jeg Sindre dratt, og jeg og Martin skal sjekke ut. Ready to roll, men har mistet henne kortet, så... Now you're gonna leave! Ha det! Det er hyggelig å ha henne da. Jeg ser vel neste gang i Haddevik? Ja! Nei, du vil spør det da, sikkert. Det er ikke så lenge til egentlig. Nei, det er vel sikkert det. Jeg gleder meg. Vi ses da. Ha det! Ja, så snill du er da. Ha det, Ole Martin! Ha det, Ole Martin! Hei! Så jeg møtte meg på Oslo S, og nå skal vi hente tingene til Elise. Fordi hun har glemt oss alt etter fest. Og da har vi fikset sånn at vi har satt oss sammen. Jeg trodde der var legit en person som var hengt over køringen og ble livredd. Jeg tenker bare avsluttvloggen her, fordi Oslo-turen er jo da over. Abonner din videoen her hvis du vil gi den en tommel opp, og hvis du er på å abonner, så snakkes igjen i min neste video. Ha det bra!